Ja, hejsan på er allihopa. Länge sedan sist jag var online här. Jag har inte varit det på otroligt länge, så nu ska vi se hur det går. Det här sänds bara på Twitch. Jag vet att många av mina följare är på Twitch. Det har varit lite krassligt, men nu är det på bättringsvägen i alla fall. Även om det tar lång tid. Vi ska se vad det finns för någon frakter nu. Jag befinner mig här nere i Kaliningrad. Skulle vara kul om man kunde ta sig till hit ner till Rumänien och Bulgarien, för att jag har köpt det tillägget. Vi får se. Sortera på lastvikt. Jag vill ju ha lite tung last. Och vi får se vad som finns här då. Det finns ju inte i Polen förstås. Men den gav inte mycket pengar. Italien vill jag inte till nu i alla fall. Ska vi se om vi kan hitta något skoj. Det var ju inte något speciellt tungt här, men det var i alla fall lite grann att köra. 15 timmar i spelet. Då kom jag i alla fall ner till Ungern. Ja, men herregud, vi kan ta den. Får vi se vad det ger för någonting. Jag kan tyvärr inte se någon ni skriver eller någonting sådant. För att jag har inte den möjligheten just nu. Jag har inte satt upp systemet så att jag kan läsa texter vad ni skriver eller sådär. Och jag har DC nedstängt så att det går inte att prata med mig den vägen heller. Men vi ska i alla fall åka och hämta. Frakten eller vad det nu halmbalarna. Så det här blir mest en körning från, ja, som ni kan titta på och lyssna på mig. Ni kan inte göra någonting mer. Nästa gång ska jag försöka sätta upp systemet så att ni kan, så jag kan se kommentarer och så vidare. Men det har tagit lite tid att få igång alltihopa. En av anledningarna är att jag har en ny dator också. Tog och köpte en Ryzen, AMD Ryzen. Och trivs bra med den. Den är mycket snabbare än min före detta. En Intel i5 som inte orkade med det mesta. Utan den blev lite trött. Men den här verkar jag klara av. Mycket. Någonting som ni kan göra, ni som lyssnar på det här i efterhand eller nu live, det är att donera lite pengar till mig och skriv
mustaschkampen på den, för att den går till de som har råkat ut för prostatacancer. Ska vi se var vi ska hämta den här frakten någonstans. Vi ska ta och se på det. Jag har ingen aning. Men vi kan se. Var det en arbetsförmedling där? Nu kanske jag stängde av lite för tidigt här. Vi får se. Det gjorde jag naturligtvis. Jag kör ju med min Scania som förut. Där, då har vi lastat på den. Och ska dra iväg. Jag hade förut en kamera också, en som jag hade visade mig, men den ska jag leta reda på, för den har jag lagt någonstans som där jag inte hittar, men den kommer jag att använda sedan också igen. Och ni som kör Eurotaxi med Lator 2 och vill vara med i en företaget mitt, så kan ni gärna vara det. Länken finns nämligen på bildskärmen näst högst upp. Jag kör ju. Det är kul att vara igång igen. Jag har faktiskt längtat till att få köra lite Euro Truck Simulator. Det var länge sedan. Man kanske skulle hålla lite grann utsikt på det och inte titta på andra skärmen där jag har. Jag har två skärmar nämligen. Jag har. Den andra skärmen är ju då Streamlabs.
Och den tittade jag på just nu och det är därför det blir lite tokigt kört. Det var väldigt kul att se vad som hade hänt ifall man inte hade blivit godkänd. Jag dricka lite saft också. Jag fick en meddelande bara för några dagar sedan att det var en. Jag hade en ny följare på Twitch. Det var ju jättekul. Jag tror att det Saranas som jag ser här. Jättekul. Och dig hälsar jag välkommen. Ska jag ta och fylla upp lite bränsle här även om jag inte behöver göra det så gör jag det ändå. Jag hoppas ni har det bra allihopa som tittar på den här videon. Och att ni är försiktiga när ni går ut. I dessa tider så är det ju väldigt stor risk att bli smittad. Herregud, det är ju en väldigt smittosam SARS-2 här vi har. Eller covid-19 eller vad man vill kalla den för. Jag har med ett projekt som heter Folding at Home. Och den kan ni ju. Jag har ingen länk eller sådär än på den. Men det kommer för att det är en sajt där man laddar ner ett program. Och sen hämtar man data. Och sen arbetar den datan i sin maskin. Och det är för att få fram ett botemedel mot covid-19. Det tar tid, men den arbetar med några proteiner och försöker att hitta något botemedel mot det. Hoppas de lyckas.
Men det kommer ju som sagt att ta väldigt lång tid. Och ni som undrar vad jag har för dator, jag tror jag har lagt in de nya uppgifterna på Twitch. Om ni tittar på dem där nedanför. Byggde den förra året, slutet av förra året. Det ni hör rasslar, det är min ratt, en gammal G27 som jag använder. Och det är force-feeden på den som låter ibland. Och hur skärmen är en gammal Dell 3011, eller U3011, den har sett sina bästa dagar. Finns inga drivrutiner till den heller för Windows 10, det fanns det på Windows 7. Att högsta upplösning på den går inte att fixa, utan det är ju, jag tror det är 1920 som är den högsta upplösningen på den. Men det spelar ingen roll, det går bra det också. Underligt, den håller på att tappa kontakten med långtradarvärlden här. Det var inte bra. Hoppas det inte blir något större problem. Och för er som har tillkommit alldeles nyss så kan jag tyvärr inte. Det här var ju snyggt. Vi försöker igen. Ja, hopp. Så kan det gå. Då avslutar jobbet.
Är vi uppkopplade online, tror eller inte? Det är vi nog inte eftersom jag inte har någon röd linje. Och ingen last. Det var som fadderuttan. Ja, ja. Så kan det gå. Ja, ja, då är det, får jag tacka för mig för den här gången och hoppas att ni, att vi får bättre tur nästa gång jag kör. Ha det så jättebra. Återkommer jag senare.